Hallå alla kära vänner. Nu kommer Celebration Eclipse genom Furusundsleden. Man börjar scenen lite snyggt och fint. Det är liksom lite tjockt i leden idag. Men det ljusnar framåt Ångbåtsbryggan. Och håll för öronen när hon ger signal. Och där kom hon. Och nästa kommer hon med nu. Som ni vet. Ett litet höghus. 315 meter långt. Och jävligt bred. Och vart de ska gå så är det till Helsingfors. Det är ett litet höghus. Att de inte väl. Och ton på balkongen. Fan, sitter de inte ute och solar för? Solen kanske kommer. Nej, inte ikväll. De är på dansgolv och i restaurangen och festar loss. Jag önskar er alla en riktigt trevlig torsdagskväll. Och även en riktigt trevlig helg. Hoppas vi syns och hörs. Kram på er och var rädda av er. Gör inte det som inte jag skulle ha gjort.